Men de här var snabbare än vår låtare verkar. Det var bra. Och just det, måste aktivera. Ska dra ut den där. Vänta först den där. Sådär ja. Nu ska jag bara pausa den här. Nej, jag behöver, jag kan använda den här. Historik. Jag ska kolla när som helst. Jag ska pausa så jag kan bara se ett namn här. Nu ska jag kolla. Han laddar fortfarande så... videon vad det var jag behöver. Yes. Okej, jag får öppna upp ett textdokument. Jag kan skriva namnet bara. Det var ganska långt om vi säger så. Jag tror att... Nej, jag missar en bit i texten. Snälla, säg inte att den första. När han köpte treans, okej. Nej! Jag bara att jag kollar så att jag... Nu har jag sakerna. Nej. Jag ska bara kolla vad den här killen gör här så att jag gör rätt. Det är kanske någonting jag behöver göra. Och just det, kanske ska jag lägga en sak i vapnet. Max Mending, så var det. Det är en specifik gubbe jag ska bara gå till. Jag ska ta fram jämt i en vapen här och sen ska jag gå.
tror att det är rätt. Ja. Okej. Och inte han har två. Åh, jag måste köpa en till om det här. Jag köpte en för lite. Men det var bra, eller hur? Nu lär jag mig någonting. Jag vill kolla så där var. En orden kör. Jag läser inte på ena. Thank you.
Men jag känner